Ja, da nicht. Wird da was werden, was dann? Nein. Wir hätten das kommen gern. Ja, wie ist es? Ja, wie ist es? Wir nüssen, wie es doch kommt. Hat die verkligen Märchen av Kontraster och Olikheter ikväll. Ja, alltså, det är fantastiskt att man kan ändå komma så nära naturen trots att man befinner sig i storstad. Ja, man kommer så nära varandra. Ja, precis. Ja, det känns lite... Jag måste säga att jag betraktar ändå det här arrangemanget med viss skepsis. Alltså, det har jag. Det gör jag. Ja, vet ni egentligen elefanter? Dani, här borta i hörnet, han vet jättemycket om elefanter. Patrask, lika bra som Danis nya bok!